He thought that I was holy. I thought that he seemed sad. He thought I was salvation. I hoped that it would last. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. He thought that I would cure him from agony and despair. He thought that he could spare me, but I was left like trash. Oh, oh, oh. Was living, and I was already dead. He asked for my forgiveness. I gave him lies instead. Oh, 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 oh. Ja, för gubbar. Gubbungdomsgården. Mm. Våran replokal som vi jämt är i med en massa olika band. Jag har skrivit låten, skissen till låten i alla fall. Och sen så tog jag hit den till bandet. Och då blev den lite mer, tycker jag. Den är väl ganska... den är väl inte så där jätteupplyftande kanske. Men det är väl inte riktigt tanken heller. Det är väl våran mest peppiga låt, tror jag. Det var det vi konstaterade, att det här var den peppigaste låten vi har. Det här är sjukt upptempo. Och glad. Men man kan säga, som spelade också förra gången, att det är inte riktigt låtar vi skriver heller. Utan vi skriver musikaliska brev, händelser och personer i livet. Så att det är mycket mer än en blick bakåt eller en känsla som vi försöker förmedla. Så att varje låt faktiskt är skriven och riktad till en person eller en viss händelse i livet. Så det är ingen, vi är inte ute efter att göra hitlåtar på det sättet. Det är liksom, här är en C-dur, legendarisk höjning. Nej, men att det är verkligen det. Det finns ett ganska tungt innehåll nästan i alla låtar. Ska du ha annan färg, Johan? Ska du speciell? Thank you.